Hej! Nu ska jag spela en polska som jag lärt mig av Anders Norudde. Anders Norudde är den som har reparerat den här fiolen åt mig, så den är rörd av hans hand. Den här låten heter Skrap Olas polska och kommer upptecknad i Loka, därför Grängesberg, och den är efter en spelning som heter Glys. Och den här spelar man med en lite udda stämning. Så det är samma ton här. Nu kommer Skrap Olas polska. Thank you.